Ja, jag har varit med och utvecklat FIS intersektionella perspektiv sedan 8 år tillbaka som medlem till att börja med och sen som talesperson de 4 senaste åren. Och jag vill jättegärna fortsätta göra det. Och det är fantastiskt att se hur FI nu tar plats som en jättestark röst i de här frågorna i jättemånga olika kommuner, i EU-parlamentet och även på riksplanet i den aktiva debatten. Och jag kandiderar till styrelsen med siktet inställt på att FI ska komma in i riksdagen 2018. Och vi har redan skrivit historia och det är det vi kommer fortsätta göra de 4 kommande åren. Tack.